Så då, välkomna allihopa till nästa uppdrag av Operation Caucasus Control. Och vi ligger efter i tidsplanen. Förhoppningen var att vi skulle ha nått Senakis utkanter vid det här laget. Men fiendens motanfall störde våra planer. Vi har tagit förluster och har därför inte något artilleriunderstöd för dagens uppdrag. Två kompanier med pansar och ett med infanteri står just nu vid gränsen. Ytterligare ett infanterikompani avancerar mot gränsen från Gudara. Dessa beräknas nå Senaki och slå till mot flygfältet under dagen. Vår fokus idag är att säkra luftherravälde över Georgien för att förhindra att fienden återigen stör vår framryckning samt nedkämpa så mycket luftvärn som möjligt. NATO har börjat flyga in förstärkningar och det är viktigt att vi förnekar de trygga grupperingsplatser samt möjliggör så mycket möjlighet att flyga fritt. Till sjöss har vår ytstridsgrupp nått Sochi och kommer understödja amfibiegruppen som alltjämt är på väg mot Batumi för att där landsätta trupp för att säkra hamnen och staden så den ej kan falla i fiendens händer. En fransk sjöstyrka befinner sig också till sjöss, men vi vet inte vilka fartyg som finns i den eller ens vart den är någonstans. Alla flygplan informeras om att inte under några som helst omständigheter flyga in i turkiskt luftrum eller göra någonting annat som kan provocera Turkiet. Även om Turkiet inte kan neka NATO att använda landet som bas för flygplan så har våra diplomater garanterat med pinky swears att vi inte avser invadera dem. Och det löftet håller tills vidare Turkiet utanför konflikten. Tack Erdogan. Gör absolut ingenting för att provocera Turkiet. Understruket. Utan spaning, ingen aning. Ser ni någonting viktigt så rapportera det vid uppdragets slutförande. Och allt ni förstör kommer vara borta i nästkommande uppdrag. Sokol, ni kommer att flyga artiga gröna män. Du kommer att flyga till Bergskullen där du tidigare lämnade luftvärnsrobotarna och du ska plocka upp GRU Spetsnats. De här ska transporteras längs med floden till kusten för att infiltrera staden Poti. Sokol uppmuntras att ta sig så nära som möjligt utan att riskera helikoptern eller lasten. Vid varje landning måste helikoptern stå på marken åtminstone 2 minuter för att lastningen ska genomföras ordentligt. Alla enheter har som stående order att undsätta Sokol om de skulle behöva hjälp eller annat understöd. Så att Sokol inte känner sig ensam så kommer Sokol sitta på 251, vilket också kommer vara vår guardkanal som alla kommer lyssna på. Och här har vi då Sokols färdväg. Mer konkret så skulle jag rekommendera Sokol att flyga längs med floden. Det är ett väldigt lätt kännetecken att känna igen och det borde vara tryggare att flyga där för övrigt. Thunderflight. Vi kommer nedkämpa luftvärnsställningar igen nära Kutaisi och Kobuleti. 2 plan per luftvärnsställning. Sekundärt mål, det vill säga när vi har nedkämpat våra luftvärnsställningar och är på väg hem och har laddat om, kommer att vara nedkämpad luftvärn som skyddar flygplatserna, framförallt robotluftvärn som skyddar Senaki av uppenbara skäl. Målen finns markerade på respektive brytpunkter. Det betyder att Double Tap och Sugar går mot brytpunkt 1 och jag och Biscuit går mot brytpunkt 2. Notera presets här, för presets är vad Jeffen använder istället för frekvenser, men de har 127 är detsamma som 251 och preset 199 är för datalänken. Vad är det för frekvens på den? På datalänken? Ja. Jag kommer återkomma med det. Här har vi då vart luftvärnsställningarna ligger. Gagarin och Litvjak Flight Su-27. Ni kommer att vara det främsta verktyget för att säkerställa luftherraväldet över Georgien. Deras roll är att patrullera över gränsområdet ner till Senaki och anfalla fientligt flyg som försöker anfalla våra marktrupper. Området benämns luftstridsområde Alfa.
Vi vet att NATO-flyg har landat på Batumi. Antal är okänt, men typen har med viss tvekan identifierats som Mirage 2000 av Stavkas underrättelsetjänst. Förvänta er att de är fullt beväpnade och utrustade med störsändare. Luftrummet ska vara avlyst för civilt flyg av ryska myndigheter samt av de georgiska separatisterna, men ta ingenting för givet. Utgå inte ifrån att det oidentifierat betyder fientligt. Radiokanal 1, det är 251 för Guard. Sen så radiokanal 2 är de olika gruppkanalerna för Gagarin och Litvak. Det vill säga 3500 för Gagarin och 5500 för Litvak. Sen så har vi Pagan klottrade lite på den här i efterhand, så det är därför den ser lite annorlunda ut. Men den visar ungefär de holding patterns som grupperna kommer att ha under uppdraget. Lite bilder från Batumi, där NATO-flyget då befinner sig. Sandstorms uppgift är att agera offensivt mot fiendens luftburna stridsledning. Vi har en ungefärlig position på vart de kan finnas, men att bekräfta och nedkämpa kommer vara upp till Rio. Förvänta er att målet är eskorterat av mellan 2-8 F-15E Eagle beväpnade för luftstrid. Var även uppmärksamma på andra hot över det Svarta havet. Samma sak här. Luftrummet ska egentligen vara avlyst för civilt flyg. Men vi vet inte. Det kan vara så att det finns civilt flyg i luften. Så utgå inte ifrån att oidentifierat betyder fientligt. Radiokanalerna för Tomcatarna ser lite annorlunda ut. Och det innebär rent konkret att gruppkanalen är radiokanal 1 och radiokanal 2 är då 251 som också är Guard. Detta på grund av hur F-14s radio funkar. Och här har vi då ert sökområde, så ni kommer flyga relativt långt och över en hel del vatten. Borde vara okej för Tomcatten. Flygstridsledarna ska i enlighet med rådande doktrin identifiera hot och ge ledning och understöd åt jaktförbanden. Strils uppgift kommer under uppdraget vara att leda in jaktförband mot sina mål med fokus på att undvika förluster hos attackförbanden. Likväl ska Stril förvarna om eventuella hot och leda in vårt flyg mot dessa samt hålla kontakt med attacken och Sokol för att identifiera om dessa behöver understöd. Stril Mover leder Gagarin och Litvak, våra Su-27 flankers. Stril Chester leder Sandstorm och Thunder, i praktiken mer Sandstorm eftersom Thunder nog inte kommer behöva så mycket luftstridsledning utan mest bara rapportera in status. Vi startar roten. Jag och Biscuit först, och sen så Double Tap Sugar. Vi drar iväg direkt. Bäring 260 till 280. Nej, 160 till 180.
Sandro trycker Garen, vi kan kvittera, vi ser dem på vår datalänk. Vi får det till tre eller fyra olika grupper. Founders, Sniff, Mirage. Jag säger igen, Founders, Sniff, Mirage. Biscuit, vi kommer göra så här. När vi når maxräckvidd mot SA-11 klockan 12 så avfyrar vi två robotar var på Active. Sen så drar vi oss ur och väntar på att kappen tar hand om fiendeflyget. Jag kommer säga till när vi är inom räckhåll. Det var till att avbryt punkt 2 vald satt på RTV till stridsledning. Perfekt, Mother.
Ja, är du på 251 Airfix? Jag är på 251. Ja, vad vill du veta? Min fråga är om det är picture clean runt Sukumi. Sure, Magnum. Ja, stämmer. Åk upp dit. Sure, second Magnum. Vi kan rapportera att båda primära måltavlorna är nedkämpade. Vi kommer anfalla luftvärnet Sukumi så gott det går på vägen tillbaka. Gagarin flight from other. Gagarin lyssnar. Situationen där vi var Tomis så behöver kanske eventuellt assistans. De begär att ni ska ladda markvapen på era inre balkar, tror jag att de sa. Kanske bra om ni laddar om och kör upp i luften ganska så ni kan hjälpa och assistera dem. Så kör ni upp i luften och ner mot Tomi. Vanser ett här. Vandu 1, finns behov av laserstyrda bomber mot Batumi? Shuru går in, Magnum för Senaki en gång till. Glöm inte att avfyra passivt. Magnum. Litviak flight, detta är Thunder 1. Behöver ni bomber över Batumi? Sugar, vill du att vi ska bekämpa Batumi? Ni vill att jag ska bekämpa luftvärn Batumi, bekräftat? Ja, luftvärnskallon. Uppfattat, Shuru bekämpar luftvärnskanon Batumi vid GBU-tal. Litviak, kan ni beskriva var någonstans på banan luftkanonvagnarna finns? Det var väl vid respektive banända, har jag för mig. Vi kollar på banändarna. Den änden som är mot norr, eller ut mot havet, då är på norra sidan av banan. Vi spanar ditåt. Charlie på ena luftvärnskanonvagnen, jag går in för en vända och fäller bomb. Vad är det? Jag
Darin airborne på väg mot patrull. Ja, Mother är här. Det är bara att styra. Ska vi se var den är någonstans ner där. 160, 140 km. Det är bara att styra då. Det hade varit bra om vi hade kunnat få upp ett par jets med radarrobotar och bekämpa luftvärnsrobotarna vid Cobaletti. För jag tycker det ser ut som att det står flygplan på plattan där. Kolla med double tap. Double tap, hör du? Double tap, Sugar, kan landa. Echo. Stridsledningen, Airfix här. Har vi några jet med radarjaktrobotar tillgängliga? Jag kan byta tidigare landa, så jag är på väg till landa. Sure, Shack. En luftkanonvagn i utslaget. Sugar här. Jag kan ladda lite antiradarrobotar. Sure, registrerat. En luftkanonvagn har blivit mitt utsläpp nedslagen. Jag tror jag ser en annan där. Jag går in. Fan vad det där luftkanonvagn alltid. Gagarin avvaktar. Sista luftkanonvagnen nedkämpas i detta nu. Bekräftat luftvärn vid Batumi är nedkämpad. Ni kan gå in, Gregaren. Thunder 1 återvänder tillbaks. Landat.